Jo, tjena allihopa på allting bra med er. Mitt namn är Emil Hansius och jag är blöt i håret. Idag ska vi titta på min subreddit. Det var jäkligt kul att göra det och vi är idag 721 medlemmar. Kul att se, kan vi nå 1000? Men innan vi kollar på allt kreativt som ni har gjort om mig så ska jag bara säga att jag har fått äran att dela ut 1 000 000 kronor tillsammans med Sparbanken Nord. Kolla här. Jo, tjena allihopa, mitt namn är Emil Hansius och tillsammans med Sparbanken Nord har jag fått äran att dela ut 1 000 000 kronor. De ringde mig och sa så här: tjena Emil, vi tänkte dela ut 1 000 000 kronor och då tänkte vi på dig. Och jag sa, gud, tack så jättemycket, jag tar gärna emot dem, jag skickar över mina uppgifter direkt. Men det visar sig att jag tillsammans med Sparbanken Nord ska få vara med och fördela ut dessa pengar till olika verksamheter och organisationer för unga. För Sparbanken Nord är en bank som varje år tar en del av sin vinst och delar ut till någonting som de tycker är viktigt. Och denna gång är det till unga människor. Så är du en ung människa upp till 25 år och bor här uppe och brinner för någonting. Det kan vara att du älskar ridning, du har någon bokklubb eller älskar frisbeegolf. Så tveka inte att klicka på den här länken så kommer ni till ett ansökning. Formulär där ni kan ansöka om att få dessa pengar. Så in och ansök så kommer jag kanske förbi snart med lite pengar. Vi hörs! Så den här videon är alltså i samarbete med Sparbanken Nord. Och jag tycker verkligen att ni ska klicka på länken här nere och ansöka. Så kanske jag kommer förbi med lite cashlinkar. Nu vill jag att ni tar ert största glas. Jag kör min stövel idag. Har inte fyllt den hela vägen, men tänk att det här är typ 1 liter. Så jag vill inte slösa för mycket Coca-Cola. Jo, fanart! Hoppas ni upvotar så Emil får se den. Shit! Vad vackert. Jag badar i Coca-Cola. Vi har en Coca-Cola bakom mig. Vi har limeskivor, det gillar jag. Favoritlaget på tröjan. Dealwith-brillorna. Och den här stöveln. Och den stora stöveln också. Båda stövlarna. Alltså. Liv. Tack snälla. Fantastisk fin målning. Like. Varför Emil? Mitt namn är Emil Hansen. Haha. Den får en dislike. När Emil ser någon har ett större stövelglas än han, not bad kid. Jag har aldrig sett någon som har ett större stövel än mig. Hittar ni en större stövel, skicka det till mig så ska jag köpa den. Eller om ni hittar något annat coolt glas, länka coola glas här nere så ska jag köpa coola glas. Nyförvärvet Emil Hansius. Lagkapten är jag också, nice. Ja, men den var riktigt vacker. Petition att Emil borde åka till alla SHL-arenorna i Sverige full i Luleå Hockey merch och stå utanför i en timme och sjunga. Vad är det här Malmös arena va? Nej tack. Vill ni att jag ska bli slagen eller? Det vill inte jag. Nej. Ja, det är Luleå Hockey som gäller. Och vilken vacker bild. När Emil tränar hårt. Ja, oh, jag gillar att ni har gjort exakt samma ton på huden här. Det ser jätterealistiskt ut. Det var det värsta jag sett i hela mitt liv. Och det är på bilden jag hatar. Jag ska sluta säga att jag hatar den, för då kanske ni slutar använda den. Den här videon måste försvinna. Nu. Det värsta jag sett. Hur kan man radera detta från sitt minne? Ja, det undrar jag också. När du inser att Emil inte tog med din post i sin video. Det kommer. Fortsätt göra roliga saker. Då kommer ni med. Dislike. Anledningen till att jag bara kollar på varannan video där Pepsi Max, lime, Coca-Cola med en lime-skiva. Ja, jag har ingen lime-skiva nu, det är dock värdelöst. Jag måste be Josefin handla lime. Nej, skojar, jag handlar lime. Jag skojar. Jag ville bara säga om ni hajar till när jag sa E-milk. Det här är ju vackert. Fast är det en roast att jag är lite mellanmjölkig i min personlighet? Så jag vet inte om det här är en roast eller inte. Men det ser fantastiskt. Nej, det är den här kliaminen jag gör. Det är från den bilden jag hatar, jag märkte inte förrän nu. Jag kan säga så här att hade mjölkpaketen sett ut så här, då hade inte Norrmejeriet sålt många mjölkpaket. Vem vill köpa mjölk av den här killen? Vem? Jag skulle inte vilja köpa något av den här killen. Jag skulle inte ens köpt vatten i öknen av den här killen. Aldrig. Vad är det här då? Alltså jag törs inte ens trycka här. Alltså det här ser ju fortfarande bättre ut än det här. Josefin, hon stavar lite sådär, men okej. Okay. Josefin, nej tack. Albin, ja tack. Om det är den Albin jag tror ni menar så var jag ju med i Vlad Reisers video. Då satt en Albin bakom mig som var trevlig. Jag ritade sånt som Emil gillar. Tack, den var fin. Alla i Linköping när Emil går med Luleå-tröjan på stan. Ja, det har jag gjort flera gånger, vänta. Men hur vet du att jag har gjort det? Hur vet du att jag har gjort det? Jag vet inte hur lång tid en sån här tar att göra, men det var lite kul, du får en like. Oh, tjena, har du någonting du jobbar med så? Ja. Ska vi träffas och äta äggnudlar? Nej. Har väldigt fina ögon. Som en liten solstråle. Det kan hända. Oh. Du sötis. Ja,
Alltså fan. När Emil ska mäta sitt stövelglas. Det är stort, men hur stort är det? Här är stövelglaset. Och här är en vanlig kaffemugg. Här har ni ungefär hur stort det är. Oh. Jag beundrar verkligen folk som kan rita. Jag kan inte ens rita en streckgubbe. Det här var vackert. Det här får en like. Har tråkigt. Okej, okay, så du ballar upp den här. Vet ni vad? Nej! Jag försökte. Ah, du försökte inte tillräckligt. Försök hårdare. Det här är fruktansvärt obehagligt. Uppskatta Josefin. Our boy kan äntligen röra sig bakåt. Hans föräldrar är borta. Så han kickar. En riktig... Exakt! Det är skitnice att jag kan göra så här nu. Oh, shit. Jag hade en grej på golvet där, men det är skitnice att jag kan åka bak i alla fall. Ända här bak kan jag stå och prata med er. Och det tycker jag är kul. Det kunde jag inte förut. Och det är tack vare att jag har en studio. Jag kanske inte hade haft en studio om jag inte hade träffat Josefin, för då kanske jag inte hade tagit tag i och flyttat till en större lägenhet. Kärleken gör en dum i huvudet, det har jag sagt. Det är ett bra citat, för det är sant. Och sen här har vi råkat skaffa flickvän. Ja, så är det ju. Jag är dum i huvudet. Och det är Josefin också. Och tillsammans... Eller va? Nej, men kärleken gör en lite trög. Men se bara, det är bara att se. Varför jag bor i Linköping? Här har ni svaret på att kärleken gör en dum i huvudet. Jag bor i Linköping. Det är liksom en klockren. Klockren förklaring på att det där är sant. Kärleken gör en dum i huvudet. Och ni som kritiserar mig för att jag flyttat till Linköping. Åh, jag hoppas ni blir kär i någon som bor i typ Albanien och flyttar till Tirana, Albaniens huvudstad. Sorry att jag skrev med mina geografiskills. Men jag hoppas att ni flyttar dit. Och då kommer ni också inse att kärleken gör en dum i huvudet. När får vi se den gode Andreas på kanalen igen? Alltså ändå problemet är att Andreas bor ju 105 mil ifrån mig nu. Men någon gång när jag är uppe i Piteå ska jag ha med han i en video. Han är ju underbart rolig att ha med och jag vet att ni älskar han. Emils mardrömmar, har du något du jobbar med och så? Åh, den killen. Vad gör han? Vad vet ni om han? Han dyker upp på min TikTok ibland. Ja, jag hade inte velat uppleva det här i alla fall. Oh shit! Det är typ samma... läskiga min det där. Fruktansvärd min och ingen av de här vill man möta i en mörk gränd, det kan jag säga direkt. Hotell utan minikyl, hotell med en minikyl. Exakt. Förr i världen på min tid, då hade jäklat alla hotell minikylar. Nu blir jag chockad om jag hittar ett hotellrum med en minikyl. Jag inser att det här är ett inlandsproblem. Jag var faktiskt på hotell i helgen, jag kommer lägga upp en vlogg på det och de hade inte minikyl, men vi löste det på ett sätt. Fortsättning följer. Cliffhanger. Shit. Vad har du till ditt försvar, Emil? Nu vet alla din hemlighet. Jo, hjälp välkomna till Bertils semestertips. Nej. När Emil tvingas dricka Pepsi i en video, det har som tur var aldrig hänt. Må det aldrig ske. Men då skulle jag nog se ut sådär. Bara en påminnelse. En påminnelse av vad, att man kan panta. Jag pantar mina burkar om det var det du ville veta. Fanart tog 10 timmar. Ja, jag hoppas verkligen inte att den tog 10 timmar. Och bra att du skrev Emil så att vi vet att det är jag. Och mopemörsen. Ja, men jag tycker det är vackert. Det där måste få ett stopp för att jag måste kunna sova i natt. Jag kommer inte kunna sova efter det här. Helt seriöst. Jag måste se det igen. Nej, men det där är ju fruktansvärt. Jag kommer inte kunna sova. Jag blir på riktigt mörkrädd av att se det här. Bort med sånt där. Tillfället i akt och byta ut den här lilla ministöbben. Till! En liten uppgradering här. Men varför kan de inte bara stå här? Jag fattar. Ja, men för att folk ramlar, det blir ingen roll. Men varför kan jag inte ha mina skor här? Jag förstår det. Ja, för att de är i vägen, för att någon kan ramla på dem, säger jag. Okej, okay, ja, det var kreativt. Jag gillar när ni har tänkt sådär, när jag har tänkt till innan ni gör någonting. Kul att se! Ja, bara en helt vanlig bild på Emil. Vänta nu här ett litet tag. Är inte det här den här killen som ni säger att jag är lik? Och nu ser jag ju att vi är det minsta lika. Och ni kan inte heller tycka det. Vi är ett lika. Vi går vidare från här nu. Jag dricker ur min enorma stövel via väldigt strångt. 1,45 lång spanjorska tog på min pillefjong. Det är sant. Det är dock sant, tyvärr. Jag har berättat det i en video. Det var en säkerhetskontroll som gick lite snett. Emil på väg att tömma Josefins Coca-Cola-förråd för femte gången idag. Jag ska göra om det där, vänta. Alltså jag har tömt det många gånger. Det är därför jag inte fyller stöveln helt. För att hon sa förra gången,
Varför tog du min Cola Zero? För hon brukar köpa Cola Zero, jag brukar köpa Cola Light oftast. Så jag tog hennes Cola Zero. Wow. Är det här ritat eller är det bara någon slags filter? Är det ritat eller är det ett filter? Jag vet inte. Nice. Det här är från en bild där jag jonglerar med paltar. Men jag har gjort om det till en usch, en Skellefte-grej. Usch, Linköping. Här har vi vackra Luleå. Snyggt gjort. Känslan när Emil glömt bort den. Kan du reagera på en sån där, berätta för min crush att jag gillar den. Det var ju Linen. Linen, du är inte bortglömd. Du är ju, du är grym. Det var han som tipsade om crush-videorna. Och när jag började göra crush-videor så började min kanal växa. Så Linen, du har en speciell plats i mitt hjärta. Vad är det här för fruktansvärd bild? Alltså är det här en... Nej, jag tror inte att någon har ritat det här. Jag tror att det här är fake. Ni har bara satt något filter på bilden. Visa med timelapse att ni ritar den, så tror jag på den. Om någon gör en vacker sån där timelapse när de målar av mig, wow. Då, alltså jag ser så mycket upp till folk som kan rita. Men jag tror inte på det där. Jo, men hörni, det var den Reddit-videon. Kul som vanligt att titta på det här. Ni är sjukt kreativa. Och jag vill att ni fortsätter skapa grejer, så kan jag snart göra en sån här video till. Och bli medlem här. Nu var vi 721 stycken. Kan vi nå 1000 stycken? Jag vill göra den här sidan stor tillsammans med er. Sen får ni inte glömma att klicka på länken här nere för att ansöka om pengarna som jag delar ut tillsammans med Sparbanken Nord. Ha det så himla bra, ta hand om er, så ses snart igen i en ny video. Hej!